Tack fru talman, statsminister Kristersson, välkommen till EU-parlamentet. En sak vi har gemensamt är en respekt för Gösta Bohmans politiska gärning. Hans strid för frihet mot den stora staten. Nu gör den stora staten comeback på EU-nivå. Du vet att Brexit inte ledde till nödvändig självrannsakan i Bryssel. Att centralisterna såg sin chans. Du vet att makt som flyttas till Bryssel aldrig kommer tillbaka. Du vet att EUs regelverk blir allt mer betungande och att EU reglerar mer och mer av medborgarnas liv. Ärade statsminister, subsidiaritetsprincipen skulle begränsa maktöverföringen. Så blev det inte. Kris efter kris nyttjas för att föra över makt till Bryssel. EU skulle främja frihandel och bekämpa protektionism. Så blev det inte. Istället föreslås protektionistiska gröna investeringsstöd finansierad med lån, precis som coronafonden. Vi skulle få behålla våra arbetsmarknadsmodell. Så blev det inte heller. Till detta kan man lägga EUs beslut om skogen, jakten, energi, drivmedel, kvotering, migration och asyl. Ärade statsminister, i Sverige har Moderaterna till slut anammat en realistisk migrationspolitik. Men ditt parti har i allt väsentligt accepterat migrationskommissionär Ylva Johanssons förslag om att ge Bryssel makten över migrationsvolymerna. För även om Elin innebär att man kan betala sig fri från att ta emot Bryssels migrantkvoter, så handlar det om bötesbelopp i miljardklassen för att kunna bedriva en självständig migrationspolitik. Reduktionsplikten, att regeringen kan få betala upp till 20 miljarder i böter för att infria sina vallöften, borde förskräcka. Därtill vet vi att migrationstrycket kommer att öka. Det är bara att studera FNs befolkningsprognoser för Afrika och Mellanöstern. Frontex larmar nu om den största illegala migrationen sedan 2016. Migrationspakten är inte designad för att hantera framtidens migrationstryck. Vi får inte ge upp makten över migrationsvolymerna. Ärade statsminister, här nere växer den stora staten. Coronafondens finansiering med gemensam skuldsättning är nu prejudikat. De som sitter här idag, från vänster till din egen partigrupp EPP, kräver mer skuldsättning, nya EU-skatter och fler maktöverföringar. Och min fråga är, när ska Moderaterna dra slutsatser av detta? Statsminister Kristersson, Gösta Bohman stred för det han trodde på. Och det kan du också göra. Jag är övertygad om att många av dina väljare, inte bara mina, skulle uppskatta svenska hot om veto mot skuldsättning av framtida generationer och ett folkomröstningslås som ger svenska folket en möjlighet att säga sitt om de stora maktöverföringar som planeras. Fler än du tror skulle välkomna en ändrad kurs bort från Europas förenta stater till att värna individens frihet, företagens konkurrenskraft och Sveriges suveränitet. Och jag önskar dig lycka till. Tack.